Hallå på er! I Sverige har vi 1,5 miljarder kronor att utnyttja i havs- och fiskeriprogrammet. Det finns till bland annat för att göra fiskerinäringen och vattenbruk konkurrenskraftiga och hållbara. Nu är det så att programperioden är snart slut, det är knappt ett år kvar. Och i nästa avsnitt av podden Landet, ja, då ska vi utvärdera hur det har gått. Vilka stöd har varit mest populära att söka och vilka har gått mindre bra och vad beror det på? Sen ska vi också blicka framåt. Vad är viktigt att ta med sig när vi riggar inför nästa programperiod? Det här får ni verkligen inte missa.